Den ryska ekonomin går knackigt, men det finns en boom i det här landet och det är framväxten av nya köpcentra. Som det här bakom mig, med McDonald's och Kentucky Fried Chicken. Precis vad Ryssland behöver, eller? Det är ett Ryssland i förändring där matkedjor och produkter från väst är sällsynta. Men med köpcentrum som växer upp här och var får också bosatta långt från storstäderna prova på det västerländska. I Armavir bor det cirka 250 000 personer och med en genomsnittslön på lite drygt 4 000 kronor i månaden så kan ett köpcentrum som Röda torget inte erbjuda mycket för majoriteten. Men varuhuschefen håller inte med. För även om alla Armavirbor inte har råd med produkter som tyska knivar, franska grytor eller amerikanska jeans så finns annat att roa sig med i gallerian. Det finns till exempel en nyhetsavdelning med bland annat en bio, vilket de flesta har råd med enligt honom. Men Armavirs gamla marknad finns kvar för de fattigaste. Där säljs det fortfarande kepsar, pälsmössor och östeuropeiska jeans. Där möter man inget av Röda torgets luftkonditionering och snabbmat. Men när McDonald's öppnar inom kort kommer det bli rusning enligt restaurangchefen Jekaterina. Mest på grund av det välkända varumärket.